Vem är det då som är mäktigast i Sverige när det bara 1% av pengarna som skapas av staten och 99% av storbankerna? Har inte makten då förflyttats från det offentliga till det privata, menar jag? God morgon. Det skedde för väldigt, väldigt länge sedan. Ja. Och det är ingen nyhet och det är ingen konspiration i sig. Utan de som har pengarna har makten, punkt. Ja. Och sen hur kapitalet skapas. Ja, det är olika från plats till plats, från land till land och person till person. Men det är klart att det är så. Pengar är makt, punkt.